Jaha, hej. Här sitter jag, Erik Svansbo, tillsammans med Linda Nordlund. Ja. Ordförandekandidat i LUF. Det stämmer bra det. Och du, berättar lite om dig själv. Vad gör du? Hur gammal är du? Jag är 25 år gammal. Jag har varit viceordförande för Liberala ungdomsförbundet i 3 års tid nu. Och till vardags så jobbar jag som skribent och produktionsledare på kommunikationsbyrån. Och Linda har ganska mycket röster bakom sig inför valet. Kan du berätta lite? Ja, alltså jag har gott hopp. Jag fick en majoritet av nomineringarna. Både får man räkna i antal distrikt och i antal ombud. Så det ser ändå bra ut. Du är hoppfull? Ja, absolut. Okej, då är det alltså dags för åsiktstest av Linda Nordlund. Är du redo? Absolut. Känns det bra? Ja, det känns bra. Vad tycker du om skattenivån i Sverige? Jag tycker att den ska sänkas. Jag vill ju helst se ett platt skattesystem med ett ganska högt grundavdrag så att låginkomsttagare inte beskattas så hårt som de gör idag. Bra. Vad tycker du om språktest för medborgarskap? Jag är emot språktest för medborgarskap. Och jag tycker att det både är väldigt viktigt att man lär sig svenska för att komma in i det svenska samhället och kunna få ett jobb. Och jag tycker också att det är viktigt att man uppvärderar medborgarskapet. Idag är det ju så att det är i praktiken väldigt lite som skiljer mellan att vara medborgare och att ha permanent uppehållstillstånd. Du kan ju leva hela ditt liv i Sverige, verka här, arbeta här och leva här utan att vara medborgare. Utan problem. Och du får rösta i landstings- och kommunval till exempel. Men för att få rösta i riksdagsvalet, då behöver du vara medborgare. Det och passet är egentligen de stora skillnaderna. Och jag tycker tyvärr att Folkpartiet har blandat ihop 2 viktiga frågor när man lägger fram det här om medborgare, eller ja, det är som ett krav på språktest för att få bli medborgare. För att jag tror att de som har bott i Sverige i 5 års tid, vilket man måste ha gjort för att få söka medborgarskap, de har ofta lärt sig svenska. Om man söker medborgarskap när det ändå inte innebär så väldigt mycket mer än det där riksdagsvalet, då är det nog som människor som har väldigt mycket ambition att lära sig svenska och komma in i samhället redan. Jag tycker det är viktigare att satsa väldigt mycket på SFI så att den som kommer till Sverige får lära sig svenska direkt. Och jag tror inte medborgarskapskrav då, språktestkrav, är rätt väg att gå. Det var en LUF-åsikt här med. Ja. Stockholms åsikt i alla fall. Okej, då kommer vi till den viktigaste frågan. Vad tycker du om Israel? Jag tycker bra om Israel, men jag tycker också bra om Palestina. I form så här. Jag tycker det är jätteviktigt att stå upp för Israel eftersom Israel är den enda riktiga demokratin, får man ändå säga. Det finns ju naturligtvis fler demokratier, men Israel är en liberal demokrati. Och naturligtvis har de rätt att försvara sitt territorium och sin befolkning. Men på sikt måste man vara medveten om, tycker jag, att det starkaste skyddet som Israel kan ha, det är en stark och demokratisk palestinsk stat som har kontroll över hela sitt territorium. Och alltså, den palestinska myndigheten behöver få omvärldens stöd för att kunna bygga upp en stat och för att kunna markera mot de mer extrema elementen. Och jag tror att tyvärr är mycket av den politik som Israel för direkt kontraproduktiv. Och då tänker jag främst på utposterna, de här nya bosättningarna som jag tycker det är faktiskt skamfyllt om man ska vara demokrati att ägna sig åt den typen av politik. Så att jag vet att det finns väldigt många vettiga israeler och jag hoppas att de ska få starkare stöd och kunna närma sig palestinierna. All right. Okej. Okay. Jag måste säga att du får precis godkänt, säger vi. Okay. Nej, men jag tycker jag måste ju vara lite ärlig med mig själv, alltså, för det här är ju nej, jag tycker för mig personligen så ska jag säga det blir nog nästan eller ja typ godkänt för det. Ja, typ godkänt. Nej, men det är en personlig grej för just hur man värderar när man kommer till frågan om Israel, hur man svarar på den frågan, så tycker jag, alltså det är inte det att jag, alltså, men det blir godkänt, svagt godkänt, hårt, men sånt är livet. Du, Linda, ja. Får jag fråga dig en annan fråga? Ja. Du har förespråkat att beväpna rebellerna i Libyen. Mm.
Hur ser du på det så här i efterhand? För nu har ju de till exempel drivit igenom sharia-lagar. Är du självkritisk? Alltså, nu måste man också sätta det i ett perspektiv. Det här var ju i en situation när vi hade en diktator som gick enormt hårt åt sin egen befolkning. Och i Sverige handlade debatten om att om vi överhuvudtaget skulle skicka några plan så skulle de absolut inte få göra någonting operativt egentligen. Och det här var ju också ett utspel som jag gjorde för att pusha gränsen lite i den svenska debatten. Mm. Och det tycker jag ändå att vi lyckades med. Jag tror att det är, jag tror att det är viktigt att stödja de som faktiskt kämpar för demokrati. Sen är det så att det kan vara väldigt svårt att avgöra vilka som är demokrater på riktigt och vilka som är läpparnas bekännelse, såklart. Men målet med mitt utspel, det är att uppnå det. Så på det sättet är jag inte självkritisk. För att det var snarare ett flyttat debatten än något, faktiskt. För du är också en... Du brinner för internationella frågor. Ja. Du, för ditt anförande på kongressen handlar om Syrien. Mm. Hur ser du på FN? Jag var ju praktikant på svenska FN-representationen i höstas. Mm. På säkerhetspolitiska gruppen. Och efter det så har jag väl fått kanske en mer realistisk bild av FN. Det är ju så att många liberaler i LUF och många i den svenska debatten ser ju FN som kanske nästan en frälsare. Och vi har väldigt höga förhoppningar på FN. Och det tycker jag att vi ska ha, men vi måste veta att det är enormt svårt för 193 medlemsstater att komma överens. Jag tror att FN måste reformeras. Säkerhetsrådet måste absolut reformeras. Jag skulle helst vilja bli av med vetorätten, det kommer inte hända, men det kommer jag hoppas på. Jag tror att FN har en väldigt viktig roll att spela för att det är det enda forum där alla världens länder sitter med i samma bord. Och därför så har en legitimitet som inget annat som internationell organisation har. NATO har inte det, EU har inte heller det. Så att vi kan inte lämna FN. Men jag tror att man i Sverige behöver skruva mer förväntningar på vad FN faktiskt kan göra. Och istället skruva upp tumskruvarna på de som stoppar. Till exempel Ryssland och Syrienfallet. Absolut. Där är vi i alla fall helt överens. Tycker jag bara väldigt utmärkt. Bra svar. Tack så jättemycket Linda Tack. För att du kom hit. Ja, och lycka till. Lycka till. Tack.